Hej, mitt namn är Annika Hässler och jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Den 25 i 11 så är det ordförandestämma och då är det viktigt att din ordförande kommer. Vi kommer då att välja representanter till våra samverkansråd. Vi kommer också att välja representanter till läkemedelskommittén i regionen. En annan aktivitet som vi har är funktionshinderdagen som är den 3/12. Och där kommer vi ha kring det tema vi har haft under året, nämligen digitalisering. Ett antal stationer där man får pröva på och uppleva de bekymmer och problem man kan ha när man har svårt att använda sig av digitala hjälpmedel. Samtliga politiker i regionen är inbjudna till aktiviteten som kommer vara mellan klockan 13 och 19. Du är självklart välkommen att höra av dig till oss om du har något som du vill bidra med, men också att delta under aktiviteten. Hjärtligt välkommen!